Men vad fan? Vad gör du? Jag får inte till hår. Det... Är det något problem? Ja. Testa nya Flug Flax Vax! Åh, tack! Får du inte till ett hår som du vill? Saknas det det där lilla extra? Är det många som säger att du är ful? Nya Flug Flax Vax hjälper dig. Makes your hair fly. Endast 129,90 butik. Flug Flax Vax. Flug Flax Vax. Flug Flax Vax. Flug Flax Vax. Flug Flax Vax.